Här blir det snyggt, du. Ja. Här blir det snyggt. Det blir snyggt, du. Har du tänkt asfaltera hela stan? Ja. Hela stan. Allt ska asfalteras. Över allt. Över allt, ja. Det ska inte ha blomster eller blommor någonting. Nej, nej. Det ska bort. Det ska bort. Ja. Det var asfalt. Asfalt, ja. Ingen bi, ingen, ingenting. Jag kommer asfalt nu. Ja, nu. Ja, det blir snyggt i alla fall. Ja, det är det. Det är som är huvudsaken. Ja, det. Har du jobbat länge med det här asfaltträningen? Ja. Många år kanske? Många år. Asfalterat hela Värmland, har du gjort det? Ja. Oj. Vad ska vi göra med asfalt? 26 år har jag varit här. Ja, vad gör vi om 26 år till? Vad gör vi då? Då är jag nedgrävd. Nej, det tror jag inte. Inte i asfalt i alla fall. Ja, det är inte fan. Vad tror du? Jag tror det. Men i asfalt, nej. Du ska inte grävas ner. Du ska inte grävas ner med 26 år. Nej, nej. Nej, du ska hålla på det. Det är till du har asfalterat. Ja, du kan starta med... Kan... Det är Olle Jens som är jävlig på historier. Han där, ja. Jo. Ja, hej på dig. Han är inte arg, jag tror alla som kan du, ja. En god historia. Yeah. Ja, en historia. En historia. Ja, men säg bara säg något. Hitt på någonting. Då svingar jag helt för. Vad är det för en likhet mellan ett bra samlag och en snöstorm? Ja, det var jävligt. Då får du sista ordet. Ja, vad är likheten? Det är lika bägge två. Nej, man vet inte hur många centimeter det blir och hur länge det håller på. Det var bra sagt. Tack, det får du sista ordet. Ska du ta sen? Pass på att du blir påkört. Pass på att du blir påkört här. Nej, ingen som blir påkört här. Nej. Men det var fint det, du. Nå kommer vi. Nå kommer någon. Var det vatten du sprutade på? Vad var det? Förlåt? Var det vatten du sprutade på eller var det diesel? Ja, ingen diesel. Vatten. Ingen diesel. Nej, nej. Ingen giftig. Nej. Ingen avgaser. Nej. Där får du sista ordet. Tack så mycket för. Har du en Är det dokumentärfilm? Ja, har du en historia till? Var kommer du på egentligen? Nej, jag kommer från Sunne. Ja, det har du mycket historia. Ja, oh ja. Ja, jag förstår det. Ja, men det är en fin stad, du. Nej, jag bara sant. Sunne, ja. Jag har varit upp till på torget där när vi. Ja. Jag var upp till på torget där. Ja. I Sunne. Tack. Hissa till Sunne. Ja, jag bara sant. Ja, ja. Det är så synd, ja. Det här må han väl. Ska bakåt, ja. Det är fem. Ja, så här nu. Det må han med. Det var en smart. Ta maskinen. Så här kör vi upp den här maskinen. Jävla mycket fin teknik här i Sverige. Det var en fin teknikmaskin här. Han får ut bara vatten. Det var ju fint det då. Ja, man kör han. Ha det bara.